Praktiskt taget alla typologier och psykologiska teorier härrör från samma källa. Liksom religioner är de baserade på förhistorisk metafysik, vetenskap och psykologi som kretsar kring talen 3 och 4. Därför använder de flesta psykologiska modeller, typologier och teorier talen 3 och 4 i någon form. Till exempel Sigmund Freuds jaget, överjaget och detet. Till och med Freuds liknelse med en körsvän och hans hästar när det gäller relationen mellan jaget och detet liknar Platons allegori om vagnen och de bevingade hästarna i Phaedrus. Platon hade själv för övrigt en lära om att själen var tredelad i begäret, modet och förnuftet. Indisk yoga har också en analogisk motsvarighet. 3 typer av yoga för olika individer. Karma-yoga för de handlingskraftiga, bhakti-yoga för de känslosamma och jnana-yoga för de intellektuella. Att dessa idéer liknar varandra är inte en slump. Men i sina översättningar känner ofta teoretiker att teorin och idéerna nu tillhör dem själva och att de inte har någon plikt att avslöja och medge ursprunget till sin inspiration. Detta kan dock ibland vara befogat och förståeligt av 2 viktiga anledningar. Den första anledningen är att det alltid finns fördomar relaterade till tidigare kunskap och system. Freuds psykoanalys kan till exempel lätt spåras till kabbala i judisk tradition. Och i en judefientlig tid var kabbala naturligtvis ingen inspirationskälla Freud ville skylta med. Men vi får inte glömma att kabbala och annan judisk kultur även är influerad och tagen från ännu äldre system. På medeltiden kunde teoretiker bli förföljda som kättare om de avslöjade vissa antika läror som källor. I dagens sekulära anda är människor misstänksamma och cyniska mot idéer lånade från religioners läror och så vidare. Även vetenskapliga teorier måste ibland anta nya namn för att komma tillbaka. När modern vetenskap invaliderade eter på grund av felberäkningar, inkompetens och den numera tröga ortodoxin måste forskare uppfinna nya begrepp som egentligen är samma sak. Tachyoner, nollpunktsfält, mörk energi och så vidare. På så vis måste gammal kunskap hela tiden förnyas, särskilt om den är sann och tidlös, eftersom mänsklig partiskhet, klumpighet och inkompetens alltid försämrar kunskap och introducerar felaktigheter. Det stora syftet med kreativitet är att reparera tidlös visdom för att göra människor visa och fria. All annan kreativ verksamhet är sekundär eller trivial. Den andra anledningen till att det kan vara befogat att inte avslöja källor är att det är viktigt att själv begripa kunskapen innan du vidarebefordrar den till andra. Och för att själv begripa hela kunskaper utan motsägelser krävs det att du inte bara imiterar dina källor genom att bara använda deras ord och beskrivningar. Och när du väl kan vidarebefordra din förståelse till andra, då finns det ingen anledning att hänvisa till auktoriteter eller källor eftersom förståelsen är din egen. Dessutom skulle det kunna vara dåligt om folk springer efter källor som kan innehålla felaktigheter som du själv mödosamt ställt till rätta. Men samtidigt är det möjligt att du själv begått ett misstag. Och då måste din lärjunge och omvärlden kunna veta åtminstone något om vad du har baserat din kunskap på. Låt oss kika lite mer på Sigmund Freuds psykoanalys. Idén med dödsdriften var influerad av Schopenhauer som i sin tur var inspirerad av buddhismens självutplånelse. Många människor har missförstått vad självutplåningskonceptet handlar om. Kanske även Sigmund Freud själv, eftersom begreppen dödsdrift och självutplåning låter negativt. Men detta koncept härrör från antikens svårbegripliga ideal kring upplysta människan, som förminskade sitt eget självkoncept för att bli mer mottaglig och tillfredsställd. Samma sak är vad Jesus menade med att vi måste förneka oss själva och ta upp vårt kors om vi ska kunna följa i hans spår. I mitt system kallar jag det här för tidlösa eller universella människan, det inre vittnet. Jag vill vara säker på att människor inte feltolkar det den här gången. Men det faktum att Freud mer och mer tog ställningen att dö var målet med livet antyder att han förstod det riktiga målet med sann religion, vilket jag kommer gå in på mer i framtiden. Men att han även associerar det med aggression är absurt och får mig att tvivla på att han verkligen förstod. Till skillnad från Freud känner jag inte att ett inre vittnet bör kallas för en instinkt. Men likt Freud medger jag och min tidlösa utbildning att vi besitter 2 aspekter. Det inre vittnet och våra individuella naturdrifter. Tidlösa människan och psykosylomorfism konfigurering. Vi är också överens om att var och ett av dessa delar i psyket bör ges sitt eget mål.
I mitt system opartiskhet och ömsesidigt stödjande, det vill säga funktionsförverkligande. Min modell är dock ingen översättning av Freuds modell i något försök att förtydliga den. Min modell är en ny syntes av äldre visdom som är ämnad att rätta till Freuds misstag och därmed ersätta den. En annan psykiater som faktiskt inte döljde sina källor var Carl Jung. Hans 4 funktioner har en länk till de 4 klassiska elementen, likt mitt eget verktyg. Men Jung har begått en vanlig felaktig slutsats när det gäller tolkningen av de 4 klassiska elementen. Jung hade dock rätt i det allmänna antagandet att människor utvecklas olika då en specialisering sker och en primär funktion blir individens styrka, vilket leder till att övriga funktioner förblir outvecklade och mindre värderade. En modell kan ritas på olika sätt. Vanligast är som en uppradad hierarki eller en cirkel med olika lager. Det inre vittnet, universella eller tidlösa människan i centrum. Kroppens fysik och organ längst ut. Den liknande freudianska och jungianska mandala-modellen länkar alla människor vid källan. Vid omkretsen, åt det yttre, är vi unika individer. Vid centrum är vi ett och samma. Information kan flöda ut från centrum eller absorberas tillbaka till centrum från utsidan. Vittnet, tidlösa människan, är tidlösa orsakens avbild i oss. Men vi gör bäst i att inte försöka visualisera det eller avbilda det för att undvika definiering. Målet där är trots allt icke-identifiering eller osynlighet. När vi förstår att allt är anslutet och att ingen någonsin riktigt uppfinner något nytt. Det vill säga att människors kreativitet har influenser och alltid är en analogi. Kan vi använda oss av analogisk metod för att finna ursprungskällor och se om något tagits felaktigt från början. Om vi till exempel skulle stanna vid Jungs inspirationskällor, bland annat alkemi och astrologi, eller Freuds inspirationskällor som bland annat var Kabbala och Schopenhauer, eller Schopenhauers inspirationskällor som bland annat var buddhism och så vidare, kommer vi inte nödvändigtvis närmare den riktiga ursprungskällan. Alkemi, astrologi, kabbala, buddhism, hinduism, kristendom och så vidare är inte heller ursprungliga källor. Även dessa system och läror är inspirerade av tidigare kunskap och traditioner och de är inte fria från felaktiga element eller gradvis försämring. Det finns förstås en gräns för hur långt tillbaka vi kan gå. Men när vi tittar så långt bak vi kan och dessutom jämför dessa olika traditioner finner vi snart vissa små gemensamma nämnare som det är värt att fokusera på som grundelement. Ett av dessa grundelement som jag tagit upp i min video om AÖXÖ är tal som 3 och 4. Inte bara hos Freud, Jung och indisk yoga finner vi psykologiska modeller baserade på talen 3 och 4. Vi finner det även hos försokratiska västerländska filosofer som Heraklitos, en av mina personliga inspirationskällor. AÖXÖ är bland annat mitt försök att klargöra Heraklitos ordnande princip som kallades för logos och som bland annat symboliserades med de 4 klassiska elementen. Många människor känner kanske till hans 4 mänskliga humör eller livsdrifter som senare blev till humoralpatologi, en teori som delade upp människor i 4 typer precis som Jung. Kolerisk som är viljestark och aggressiv, melankolisk som är analytisk och tystlåten, flegmatisk som är avslappnad och vänlig och sangvinisk som är entusiastisk och social. Men humoralpatologi är även det en felaktig tolkning som har begått en mängd misstag. Så jag tänker börja där. Eld, det lättaste elementet, svävar uppåt och är ursprungligen en symbol för intellektet, inte fysisk vitalitet. Tankar har minst inverkan på kroppen och är längst upp i den mänskliga strukturen, i huvudet. Ljus är en metafor för klarsyn, medvetenhet, vilket sker i intellektet, och ljus är eld, solen är eld. Vatten, ett av de 2 tyngre elementen, är kontrasten till eld och är symbolen för fysisk vitalitet. Vitaliteten är våra djurdrifter som är analogiska med Freuds undermedvetna. Ingen kan se under vattnets yta. Vattnet är kraftfullt och fullt av stora vidunder. Vattnet rinner neråt, i motsats till eld som svävar uppåt. Att vatten är en symbol för känslor är även det en felförståelse. Det är luft som är en symbol för känslor, det som medlar mellan tanke och primitiv instinkt. Luft är en blandning av eld och vatten och måste därför vara det medlande, precis som känslor kan vara stormiga som vinden. Vanligtvis feltolkas luft som en symbol för intellektet,
Men intellektet är överst och vatten är inte en blandning av luft och eld. I humoralpatologi har de dessutom gjort det ännu mer rörigt genom att associera intellektuell typ med jord. Jord, som är analogisk med det andra öet, är inte en egen psykologisk kvalitet men den yttre kroppen och helheten. Jord är tyngre än vatten, precis som kroppen är tyngre än djurdrifterna, är minst rörligt och befinner sig under vattnet. På samma sätt är det felaktigt att associera jord med en årstid, för både vår och höst är en blandning av varmt och kallt, eller sommar och vinter. Jord är året som helhet. Därför är indiska yogasystemet och Freuds tredelade psyke mer på rätt spår än Jung och humoralpatologi. Där humoralpatologi associerar eld med vitalitet, associerar Jung eld med intuition. Men båda systemen feltolkar elementen och hur de är relaterade till människan. I tidlös utbildning har jag rättat till detta på följande sätt. Eter är analogiskt med tidlösa människan, det inre vittnet, vårt permanenta jag. Vad Freud klumpigt kallade för dödsdriften och som i yoga associeras med Raya-yoga, den högre universella yogan. Eld, luft och vatten är analogiska med vår tredelade livsenergi. Vad Freud kallade för libidon, det övermedvetna, det medvetna och det undermedvetna. Och som i yoga associeras med gnana-yoga, bhakti-yoga och karma-yoga. Jord är analogisk med yttre kroppens fysiska funktioner, det vi ser men som är minst relevant. Jag tror inte Freud hade något begrepp för kroppen då han var psykoanalytiker. I yoga associeras kroppen med hatha-yoga, vanliga fysiska övningar för kroppslig koordination. Så grundläggande psykologi berör därmed vad vi kallar tidlösa människan och psykosydemorfismer, vilka associeras med livsenergin. Jag har pratat om det inre vittnet förut och kommer prata mer om det i framtiden. Så just nu är det den tredelade livsenergin som intresserar oss. Livsenergins reflektion av det inre, livsenergins lokalisering och livsenergins reflektion av det yttre. Livsenergin i den övre nivån bör luta mer åt mental kraft och livsenergin i den lägre nivån bör luta mer åt fysisk kraft. Medan livsenergin i den medlande lokaliseringen bör luta åt uttrycksfull extrovert kraft, då det medlande är analogiskt med rörelse. Livsenergin som helhet kan också beskrivas som känslolivet, med mentala känslor, förnimmelsekänslor samt starka uttrycksfulla känslor i lokaliseringen, där känslolivet är som mest centrerat. Dessa tre livsenergier har troligtvis även en särskild fysisk förankring i människans tredelade hjärna, hjärnbarken, limbiska systemet och hjärnstammen. De människor som har funktionen att bidra mental kraft till arten bör därmed vara lokaliserade i den övre, det vill säga inre, sfären, medan de människor som har funktionen att bidra fysisk kraft till arten bör vara lokaliserade i den lägre eller yttre sfären. Och slutligen de människor som har funktionen att bidra social kraft till arten bör vara lokaliserade i den medlande sfären emellan. Vi kan därmed sammanfatta de olika specialiseringarna som följande. Mental kraft med tankar, idéer, forskning, uppfinning, konst, filosofi, undervisning och så vidare. Social kraft med sällskaplighet, samtal, medlidande, helare, underhållning, artist och så vidare. Och fysisk kraft med försörjning, matberedning, hantverk, kroppsarbete, konfrontationskraft, livets nödtorftighet och så vidare. I vår vardagliga miljö är det inte svårt att bekräfta att vissa människor vi känner är väldigt bra anpassade till en av dessa kategorier, medan de är sämre anpassade till de två övriga. Vi har även en tendens att beundra och avundas människor när deras särskilda talang står i fokus, medan vi frustreras över deras inkompetens och klumpighet inom de övriga områdena när deras talang inte står i fokus. Ingen människa är perfekt balanserad i dessa särdrag och ingen kan vara det. För om alla hade samma egenskaper skulle ingen behöva någon annan och ingen skulle få ut något av andra. Verkligheten är inte ute efter ett sådant självständigt mål eller ideal. Varje individ kan förstås inte delas in i exakt en av dessa kategorier. Och vad som menas med ord som konst, underhållning och hantverk är subjektivt. Men vi måste börja någonstans. Vi behöver ge dessa tre grundkategorier ett namn och vi kan börja med att kalla dem för visdomstyper, kärlekstyper och brukstyper. Eller undervisare, underhållare och försörjare.
Dessa typer är analogiska med de tidigare nämnda psykologiska modellerna på följande vis. Kom dock ihåg att min modell ämnar rätta till och ersätta övriga modeller. Så dessa modeller är inte identiska i sina tolkningar av psyket. Jag visar bara den här jämförelsen eftersom jag vill att folk ska förstå att jag byggt min modell på en liknande stabil grund och inte hittat på saker från intet. Så de här 3 grundtypernas allmänna syften, funktioner och svagheter i mänsklighetens organism skulle kunna vara någonting i den här stilen. Visdomstyper ger vägledande behovsfyllnad samt kunskapslitteratur. Lämnar efter sig primärt vetenskapligt, filosofiskt, konstnärligt och kulturellt arv eller tradition. Kan ge försämrande intellektuell kultur, felaktig vetenskap. Blir lätt frustrerad över brist på information och vägledning, brist på ifrågasättande, brist på tankestimulans och så vidare från andra. Kärlekstyper ger underhållande behovsfyllnad, bjuda på sig själva, samt omsorg. Lämnar efter sig en blandning av konst, kultur och barnhantverk. Kan bli klängiga eller dumpa människor och bli fientliga om de känner sig osedda. Blir lätt frustrerad över brist på känslomässigt kärleksstöd, brist på uppmärksamhet, brist på medlidande och så vidare från andra. Brukstyper ger pragmatisk behovsfyllnad samt försörjning. Lämnar efter sig primärt barn, genetiskt arv och fysisk brukstradition. Kan ge dålig föda samt blir rutinmässigt traditionsbundna till även dålig kultur. Blir lätt frustrerad över brist på handlingskraft, brist på tradition eller brist på konkret försörjning. Varje typ har svårighet att förstå de andra 2 typernas behov och ibland även att ta emot deras gåvor. Visdomstyper värderar inte kärlek eller kroppsarbete lika mycket som kunskap och intellektuell kultur. Kärlekstyper värderar inte intellektuell kultur eller praktiskt levande lika mycket som kärlek och omtanke. Och brukstyper värderar inte ifrågasättande idéer eller känslomässig uppmärksamhet lika mycket som hårt arbete. Om världen har en trippelnatur baserad på de 3 olika fenomenen sinne, liv och materia i enlighet med vår formula AXÖ eller 2 motsatser och en relation mellan dem, då har vi anledning att anta att även människan besitter en trippelnatur. Till exempel att människans existens är en kombination av en fysisk kropp, ett energimönster och ett tidlöst inre. Notera att jag utelämnat erfarenheter och förvärv eftersom dessa läggs till efter födseln. De är inte medfödda. Energimönstret måste dock innehålla sin egen trippelnatur i enlighet med lagen om analogi eller överensstämmelse, reflektion. På samma sätt som en fysisk kropp kan delas upp i en trippelnatur av elektroner, molekyler och mineraler. Kroppen är bara ytan på människan, bestående av andra organismer och ämnen som även återstår en tid efter att hon har dött. Människans riktiga själ är psyklivet som består av tidlösa vittnet, erfarenheter och livsenergin. Ord som själ, psyke och sinne är för vaga eller breda och har tidigare associationer som kommer förvirra. Så jag behöver dela upp psykets aspekter i min egen terminologi. Psykosylomorfismerna, livsenergin, omfattas i sin tur av en trippelnatur med följande terminologi. Sapientiam, vilket betyder ungefär visdom, vetenskap, minne. Gratum, vilket betyder ungefär kärlek, behagande, sällskaplig. Och morem, vilket betyder ungefär bruk, sedvänja, praktiskt styre. Det här är grunden för tidlös väsentlig psykologi. Vad som återstår är att gå in i djupare detalj. Tidlös utbildning är mestadels psykologiskt, så vi är långt ifrån färdiga med ämnet.